Tjena! Idag sitter vi här med Mr. Ben Mitkus. Och vi ska smaka amerikanskt godis som är svenska fiskar. Det här godiset kommer från usagodis.se, så om ni är lite sugen på amerikansk godis så kan ni checka in dem. Länk finns i beskrivningen, så att klicka in där. Och jag tänkte att vi ska smaka alla och typ betygsätta dem. Ja, det tycker jag också. Men du får börja första. Ska jag välja första? Japp, japp. Då tar jag den här närmsta. Corn nuts. Åh, de här är goda ju. Har du smakat dem? Det är inget godis, det här är ju schnötter. Schnötter. Jaha. Corn nuts, ranch flavored. All right. Mm. Får jag lukta först? Men vad fan? Fan, får lukta ens? Den här är idiotsäker. Tear here. Fan, åh, nej, okej, vi tar. Men de här är ju skitgoda, hörru. Häll i 50 stycken här. Ja, 50, så. De här är ju skitgoda. De är det? Ja. De smakar popcorn, fast inte popcorn förstås. Men de var jättesalta. Ja, skit i det. Skitgott. Mm. Det är bara att ta mer. Ja, jag ska ta lite. All right. These nuts ain't loyal. Gotcha! Nej, corn nuts får av mig en jävligt stabil tia. Jag tycker det. Jag får en, riktigt, en sexa riktigt av mig. Okej, okay, då får du välja nästa. Jag tycker inte om detta, men jag köpte det i alla fall. Pop rocks. You can buy them in the USA affair. Green apple. Okej. Okay. Det här ser ut som det ska vara så här surt, men jag vet inte fan. Det måste vara pulver eller något. De luktar inte så sura. Vill du smaka? Eller vi smakar samtidigt. Ja. Oh my god. Nej, hallå. Men jag luktar. Den luktar. Oh my god. Hör du? Magic. Hör ni? Är inte det här man ska skål dricka något? Skål. Skål, botten upp. Åh, oh, bra. Jag försöker. Maj, du kan ju visa röven. De har hållit sin... Du vet vad. Men det var gott. Jag tycker nötterna var... Om vi ska vara helt ärliga. Den här får en 4. Den får en 6 av mig också. Maj, vad fan gör du? Mm, okej, okay. Då fortsätter din tur att välja. Vad fick du? 4? Ja. 6 av mig. Min jag tur. Fick en 4 för att alltså, man kan inte käka den när man sover, för då kommer inte man kunna somna. Ska vi ta det mest amerikanska godiset vi har här? Svenska fiskar. Nej, Swedish fish. Jaha, den är svenska fiskar, så finns de inte ens i Sverige, eller hur? You Americans, you're really, really smart. Det här kommer vara gott. Det luktar ju svenska fiskar gör. Skitfint. Det träffade inte, det var golf med fingret. Ja. Åh, jag tänkte väl, du kan inte käka utan mig för helvete. Jag tog 4 stycken. Röda firrar alltså. Jag tog 5. Okej, vi smakar då. Hur många har du? 5. Ja, jag med. Botten upp. Ja. Skål. Mm. Mm. Oh my god, vad goda. Men har de smakat någonting? Jag känner igen smaken. De smakar hallonsoda. Åh, de gör det. Mm. Hallonsoda. Bam. Tänk att ni står fiskar och sen bara upp så hallonsod fisk. Så här smakar de. Ja. Så den här får en stabil... Jag är lite kräsen, men den får en 8. Den här får 10 av mig, alltså. 10 av mig. 10? 10. Nej, 8. Den var god som fan dock. 10. Okej, din tur då. Min tur. Ja, det är din tur. Åh, det är samma, va? Eller ja, strawberry. Kolla, vi gör så här. Vi öppnar båda och sen delar vi dem på... Jag vet inte fan hur de ser ut dock. The fuck? Och jag får halva din. Ja. Det luktar fan gott. Kanske. Men det, nej, luktar, det är inte lukten, alltså ibland kan det lukta gott och sen smakar det så här. Fan, det är för jävla minibit. Skitsamt. Ska vi göra... Åh, oh, vi kombinerar! Men det var det jag menar. Vilka smaker var det? Pink det lemonade? Det var good lemonade. Skål. Oh my god, vad fräckt. Mm, det var väldigt gott. Jättesekt. Det här kommer ta 5 minuter och 20 kvar. Klart. Ska vi spola framåt här? Så nu har det gått 5 minuter.
Vi tuggar fortfarande. Du får spara lite. Oh my god! Vi får ingenting. Det här kanske tuggar med. De här heter Airheads förresten. Nej, det kan bli. Okej, den här får en... Vad får fan kvar hela? Den får 7... Jag är snabb. Den här får 7 poäng. Eftersom den var god, men den tog lång tid att käka. Det är fan bra ändå att käka, alltså vad fan, då kan man ju käka skitlänge. Ja. Ja, då får den 9 poäng. Vi måste inte käka lika mycket heller. Nej, fan. Och nu käkar vi... Nu käkar vi båda på en gång bara. Naja, man ska inte göra det. Nej, ni ska... Ja. Men det var bra kombo. Och om ni gör det... Så gör ni det. Nej, om ni gör det, så gör ni inte det. Nej, ja, men din tur att välja då. Kolla, jag gick till USA Godis butik i Skrapan på Södermalm. Så fick jag en gratis godis! Drömmen. Nästa godis. Warheads Extreme Sour Hard Candy. Och det här låter surt, eller vad sa du? Extreme sour. Candy. Aha. Vi tar samma färg. Och det här är tuggummi. It's a watermelon! In a watermelon! Nej! Jo, det är inte tuggummi. Nej, man suger på den. Och den är skitsur. Åh, vad äckligt. Den här är inte sur, tror jag. Åh! Oh. Den var skitsur. Okej, den var skitsur. Skål. Hela in då. Bit. Men den var god. Åh. Den fastnar ju på alla tanden. Ja, på alla tanden. Alla tanden, ja. Och skålla så att jag ens är med i bild. Jag hoppas det. Ja, det. Skitbra framtid. För du ser det. Har du rövsvett? Du får svetta. Jag har rövsvett. Det är därför de blir... Okej, då väljer jag här. Celebrate like royalty. Nej, jag trodde det stod royalty. Mayonnaise. Hey, vi måste ge dem där. Vi gav inte dem betyg. De sura. Vad tycker du om de sura Viktor Höglund från YouTube och på Instagram och Snapchat och Kik och Facebook? Vad tycker du? Jag gav dem, eller jag ger dem 5 av 10. 5? För de är ändå goda, fast de är jävligt sura. Man behöver använda en tandfinger. Och jag får ge dem ett poäng som heter 5. Så vi kör samma poäng här. Sanningen. Det var för att de var lite som de var. Nästa. Maynard's Discovery. This is my favorite candy. I've never tasted it, but I think it's my favorite. It's like... Det står vi ska celebrate... Det är han från Pokémon. Den här. Från Pokémon. Ja, just det, skåla då. Vänta, jag kan inte ha så här mycket. Du måste också... Åh, kolla, den här är ju bruten. Fast om det hade varit massa äcklig godis. Vi bara tar allting också. Vi tror att det är så här skitgott. Det värsta pranket. Det var inget märkvärdigt med det här. Det var inte så gott. Det var ingen celebration det här. Verkligen inte som royalty. Vi celebratade i onödan. Vi blev så här glada i hjärtat. Nej, nu ska jag, vi tar bort vår celebration nu. Nej, den där får 3 av 10. Den får en riktigt bra 2, säger vi. Eftersom de ville att man skulle celebrata i helt onödan. För fan. Vad tycker ni om den nya mössan? Köpte den idag på Carl's. Vad tycker ni om den? Bra, det tycker vi också. Är det min tur? Mm. Harry Potter, why do you wear a hat? Mr. Potter? Det är som att säga... Mr. Potter, what are you doing? Sausage, rotten egg, soap. Vad är det här för goda rotten egg? Den är kärnen. Sausage? Oh, men gud, för helvete. Earwax. Nej, men det här är ju... Oh, vad fan är det? Det är inte god. Oh my god. Det här är fan inte godis. Earwax. Det är så här öron... Ja, men det fattar jag. Earthworm. Ja, jag är jävligt svag för såna här grejer. Alltså jag har lätt att börja spy av saker om jag är på vatten eller någonting sånt så att jag kan spotta ut det. Hallå Mike. Ja? Kan du komma? Du får smaka en godis här. Du får ta min plats. Det är Harry Potter, American Harry Potter. Ja, vänta, stå här. Sätt dig här bara. Först. Eller stå här. Kom med huvudet här. Stå bakom oss. Och så här. Så kollar du in i kameran. Han fick öronvax. Jag vill inte smaka. Jo, men vi gör. Fan! Varsågod. Åh, vad äckligt! Okej. Så.
Vi får låta smaken avgöra. Så nu vet vi inte ens vad det här är. Skål. Vänta, måste ha vatten. Vatten är säkert äcklig. Det är American, jag tror det är mycket äckligare också. Jag sväljer inte direkt. Nej, tror jag. Mm, åh, vad gott! Typ lime. Mm. Det smakar gräs. Det är ju grönt. Det kanske är gräs. Nej, men fan inget mer sånt där. Eller så får du ta en äcklig nu, för du fick fan en god. Ska jag ta en äcklig? Ja, jag väljer. Eller jag väljer inte, jag kollar inte baksidan. Ja. Jag vill se det. Jag tar vi den så slår till det. Ja. Okej, Skål! Vad smakar det? Det här är jord. Jo. Åh! Vad det luktar för helvete. Känner du? Svälj för helvete. Fy fan vad det luktar. Det luktar mask där. Åh! Är det gott, Ben? Ja. All right, så den goda som jag fick, Harry Potter, får en... Det får fan 10 alltså. Det var riktigt god. Riktigt. Ja, det var riktigt god. Och den äckliga får fan typ 4. En 4? Alltså det smakar inte så jävligt. Det luktar bajs. Ja, men jag känner inte. Den som jag fick, den får fan en 1 alltså. Vad i helvete, det smakar inte. Känns det fortfarande? Nej. Det här ser ut som såhär Mentos. Det måste vara så strong va? Jaha. Ja, liksom. Jo, det blir det visst, Ella. Va? Inget. Den här har redan minuspengar mig för att den är så svår att öppna. Nej, vad fint. Vad fint paket. Vad fint. Kolla vilka gulliga. So, which pill do you take? The silver one or the silver one? I think I'm gonna go with the silver one. Alright. So take the silver one. De här, det var perfekt avslut. De här får en 10 av 10 Ben Oscar. Den här får fan 10 poäng alltså. Mm, vad gott. Ja. Oh my god, vad god de var. Kan du blåsa bubblor? Kolla. Vad dålig du är. Du är för fan mindre. Det var den videon. Hoppas att ni tyckte om den. Hoppas att ni verkligen gillade den. Om ni vill se mer challenges med Mr. Ben och mitt GUSS! Så tycker jag att ni lämnar en like. Eller 2 likes. Mm. Ja. Det låter ganska bra. Bens kanal hittar ni här. Tror jag. Där! Ja, hittar ni där. Glöm inte att prenumerera på honom. Det är så svårt att prata med inte gummi. Tusen då. Stoppar du bakom örat? Va? Ja. Finns det på riktigt? Ja. Nej. Ah, ja, ni får fan ha det bra. Hej hopp, gummisnopp.